uppvisning av de skickliga amerikanska bröderna Velázquez som är på Sverige-turné. Det kanske kan vara intressant att veta att frisbeen från början var en form för en slags köttpaj. Och i rasterna på köttfabriken så roade sig de anställda med utveckling. Varsågod, Åke Brolin. Kom inte och säg till någon aktiv utövare av frisbee att frisbee är en fluga. Det är en sport, säger de, och frågan är om man inte måste hålla med dessa gossar när man får bevittna en uppvisning av världsmästarna i frisbee, Jens och Irvin Velázquez från USA. Sport och konst och mycket imponerande, skulle jag vilja påstå. De här gossarna håller just nu på med en 3-veckors-turné i Sverige, och trots att det är ett mastigt program så förefaller de minsann fräscha så det räcker till. Svenska frisbeeförbundet, vi vill ju givetvis inte alls förneka att det är mycket på skoj som man kastar, mycket ofta en lek, som till exempel när man själv håller ut på stranden, då är det bara för att man tycker att det är helt enkelt är skoj att latcha. Så ni som är lite duktigare i det här, ni ser inte ner på oss vanliga dödliga när vi springer omkring och larvar oss på stranden? Nej, absolut inte. Det är det som är så roligt. Man ser nu hur folk, de börjar försöka fånga frisbee mellan benen, och brukar försöka fånga den bakom ryggen, så man ser att det kommer både lite här och lite där. This is a very big sport in the States, I guess. Oh yeah, between 10 and 15 million frisbees are sold in the United States every year, and it's growing more and more, more rapidly each year. Let's go to you, Irvin. It can't be enough to travel around and make shows. I think you must train too. How much and how do you train? Well, since the beginning of the summer all the way till about the middle of fall, all we do is play frisbee. Like right now we're touring Europe. And that's all we're doing is playing frisbee. And I guess during the summer months, we may practice from anywhere between 2 hours, 3 hours, all the way up until 5 hours on, you know, maybe once a week. Det finns i Sverige ungefär 1500 tävlande i den här sporten, men ingen ligger ännu i närheten av bröderna Velázquez. Men det är klart, övning ger färdighet, och impulserna kan ju kanske komma under den här Sverigeturnén.